God morgon, välkommen till en ny vlogg på våran kanal. Robert har redan varit och gymmat när jag och killarna låg och sov. Nu är det superfint väder. Vad gör vi då? Då drar jag iväg och gymmar också. Så att vi drar på det. Och sen så kör vi igång den här dagen. Familjen packade. Nu ska vi gå och shoppa. Vi tänkte åka iväg och bada, fast vi ångrar oss. Så vi ska iväg och kolla på lite saker. Och så fina, vad sa du? Fina huset och pappa. Något sånt. Han tyckte att jag och killarna var fina, så kom pappa Robert. Ja, jag kom med badshortsen. Bara. Men nu har jag stilat till mig. Jäklar, stilar vi om. Yes. Kikar på lite kläder nu till killarna. Så tråkigt, för det finns knappt någonting till killar. Eller? Ni vill ha kläder. Ja, du vill ha den. Jättestor. Så ful. Jag vill ha den. Alltså, du vill ha den. Hej killar. Titta vilken snygg stol. Titta vilka stolar. Vill ha i... på våran, vet du älskling, vår utebo. Det blir nog den här. Ja. Har googlat sönder och jag fastnar verkligen för den här. Här är det bra älskling. Det blir säkert bra. Jag säger det. Nu har vi beställt utemöbler, stolar. Jag har googlat sönder efter de perfekta stolarna enligt mig. Och skickat en massa länkar till Robert, vad han tycker och så. Och nu har vi testat två olika stolar och den här blev den skönaste. Och nu har vi köpt dem, vi har inget bord eller någonting. Vi har liksom ingenstans att ställa dem. Så vi såg mig ställa dem ner i källaren så länge. Det var utgående sortiment, vad säger man? Man skulle gå ur sortimentet. Så att vi passade på, så vi, nu har vi beställt 10 stolar. Biltema verkar ha, men de är så små. Är de jättesmå? Ja, så hej älskling. Har ni köpt ut stolar? Eller ert hus? Jag älskar när de är så här klina, det ska vara stelt, det ska vara... det ska vara verkligen stelt. Det är så himla snyggt. Den stilen älskar jag. Och de var sköna också, så att man kan ställa in ja, med långa middagar och sånt. Ja, säg det till mamma. Vad googlar du på? Hård pool, barnpool. Ja, killarna biter ju sönder. Ja.
Leon, titta pappa där borta. Kom. Kom älskling. Vill du ha mer? Vi håller på att vänta på Robert som är och köper lite läsk och så. Kul, han äter lite päron. Vill du ha mer? Mm? Vi ska också sen prata om bitar, hur man får barn att äta större bitar och så. Jag ska även visa... Atlas, var ska du någonstans? Nej, det är ett smutt till. Nej. Så. Jag tänker även visa lite så här, hur vi har gjort det. Hur vi kunde, hur det funkade för oss och så. Och även visa liksom bitform så ni kan förstå vad jag menar. Nej, Axel! Nej! Sluta! Atlas, jag sönder den! Atlas, älskling, sluta! Nej! Du får inte hoppa ner. Vi ska ta på en nödlösning eftersom att killarna drar i den sladden hela tiden. Och det går inte eftersom att det är våran... Det är våran internetsladd som de drar ut. Och så om de drar ut den så kanske Robert sitter i möte och så. Och nu håller på att dra det hela tiden och det är liksom den... Den kommer ju till att gå sönder och de håller på att pyssla där liksom. Så den är... Här är den. Och då, där är sladden. Så då har vi alltid bunkat in den bakom själva gardinen. Men nu har de förstått det. Den här delen ska in där. Bara för att gömma sladdarna. Så vi får bära lite det temporärt. Så här fult blev det. Men det gör att pappa kan fortsätta jobba hemifrån. Ja. Utan att mötena, att man bara försvinner ur mötena. Ja. Så fick det bli så här temporärt. Nu vill man ändå mer flytta. Alltså det ser för jävligt ut. Men vad gör man inte? Man undrar varför Robert är, vad säger man, eftersom att vi kunde ut det här på en vanlig måndag, det är för att vi har semester. Eller ja, Robert har semester, jag har semester hela tiden. Så att han har semester i 2 veckor. Supermysigt, så att därför. Men nu ska jag iväg och fixa fransarna, fylla på dem. Så nu får de lite grabbtid där uppe. Så vi drar dit på en gång. Men det är också så att ni ställer er längst bort för att slippa liksom dörruppslag eller så. Vad spelar det för? Man kan ju bara gå lite längre. Det snackar man ju inte nu för liksom. Så att hellre inga dörruppslag, ställ er långt bort.
Nej. Så att sån jag är ni fler såna som är så som jag. Det ser så roligt ut ensam. Titta vad jag fick av Robert nyss. Alltså hur söta. Förstår lyxen att de har varandra. Hemkommen ifrån fransfixet. Jag har fått frågor förut om det här kring killarnas mat, hur vi började med bitar eftersom att de tar stora bitar och de har gjort det väldigt länge och så vidare. Och så fick jag även frågan igår om jag kunde göra en sån video eftersom att jag har märkt att upplevt det från andra föräldrar och även att hon skrev det att det är kanske lite läskigt eller att man inte vågar och så vidare. Och så här, barn kan, eller bebisar kan mer än vad man tror. Och sen så ska ni inte springa iväg nu och testa. Alla barn är olika, jag kan bara berätta för våra killars erfarenheter och vad de kan och inte kan och så vidare. Och det är väldigt lätt att kunna trappa upp. Och man kan trappa upp det ganska snabbt. Och sen rör du på till barn till barn. Om du märker att ditt barn kanske inte kan tugga sådana bitar, men mosa ner det lite med gaffel och så. Sen så tar det lite långsammare. Man ska jämföra med andra barn eller så. Just därför tror inte jag att jag har lagt märke till hur stora bitar killarna äter. För som att jag aldrig tänkt på vad det ursprungliga barn brukar äta och så vidare. Vi har bara kört på eftersom att killarna har svarat bra på det. Och vi har ju pratat om förut, för vi började väldigt tidigt, vi började när killarna var 4 månader med smakportioner. Och fördelen med att börja väldigt tidigt det är ju just det här att de kommer lära sig känna igen smaker, de kommer inte vara lika kräsna. Det har också mycket med allergier att göra, att förhoppningsvis att de inte får allergier. Och sen även det här med maten till exempel, att introducera det väldigt tidigt också så är de inte, ratar de inte mat lika mycket. Man hoppas på det. Och sen är det även bitar. Är det också fördel att man har större bitar. Det är också att de får jobba med ett annat sätt med munnen och käken och så. Och då kommer även det här med tal. Jag har googlat massa, tycker jag är superintressant. Men jag tänker backa tillbaka till när killarna var 4 månader. För jag kan bara prata för mig själv hur jag fått uppleva hur killarna haft det. Då började det med 4 månader och då var det puré. Alltså det var mixat bara puré. Sen, jag har äpplen här för att introducera bitar. Hur vi började helt enkelt. Sen kommer jag inte ihåg hur gamla de var. Vilken månad och så vidare. När vi började med så stora bitar och så vidare. Om jag hittar, då kan jag slänga in några klipp ifrån när de var mycket mindre och så, hur maten såg ut och så. Stoppa mamma in där. Alltså, det händer något i munnen, mamma. Okay. Den är mycket lunga. Är det bra? Är det bra, älskling? Ja. Ja, älskling. Mamma ska ta upp det, älskling. Ska vi äta lite grön? Va? Ja! Lite gröt, killar. Mm. Lite grön ska äta. Stek dem med kokosolja och ta lite smör på det också. Och även att krydda det med kanel och kardemumma och kokos. Och stek lite lätt på svag värme. Så kommer det bli mjukt på moset sen. Så brukar jag göra även till mig själv. Fast då tar jag inte bort skalet eller mosar det till exempel. Och sen har jag förberett lite köttfärssås och lite potatis, broccoli och jordnötssmör och lite bananer i den där.
killarna får lite egen jultallrik. Robert gjort köttbullar och sen lite ägg och sen är det lite äppel. Istället för rödbetssallad så är det en äppelkompott. Alltihop ska jag ha älskling. Ja? Det var roligt. Lite sötpotatis. Mini hamburgare som Robert har gjort. Hur är det? Han äter upp det där, Atlas. Då jäkla äter du mer än mamma. Du, de gör ju redan det. Hur det såg ut till att börja med. Så så här. Först började vi med mixat, helmixat. Och sen har vi alltid kört hemlagat. Vi har aldrig köpt barnmat som är puré. För där är det så himla slätt. Jag menar, när det står 12 månader så är det liksom söndermixat. Så att skippa det, laga egen mat. Vill ni äta, ge dem till barnet och så vidare. Var rädd om saltet bara och så vidare. Och nu tänker jag visa hur vi började med bitarna. Så först var det mixat. Sen så började vi helt enkelt bara mosa med en gaffel. Gud vad äcklig jag tog. Jag tänkte att nu ska jag vara smart här. Nej men gud, det här blev jättekonstigt. Det här blev inte så bra som jag hade i huvudet. Vad är det för konstigt äpple? Och sen så, varför visar det som äpple? Skit i vad, att det är ett äpple. Jag ska bara visa just för att ni ska förstå med bitar. Vad själva grejen. Sen att just ett äpple tänker, oavsett vad det är för något, om det är potatis, om det är kyckling eller köttfärs eller vad man vill ge sitt barn. Så det här är bara konsistensen kan jag säga. Så, då har jag hackat upp allting. Det är en bil som tutar utanför, om ni hör det. Sen kan ni också tänka på, om det är så att ni ska kanske inte våga direkt ta en större bit eller så. Testa kanske med någonting som är lätt att trycka med tungan. Till exempel, vad vet jag, en potatis som är väldigt bra kokt. Eller kanske en melon, en vattenmelon, honungsmelon, någonting som är lätt att pressa med tungan så kommer ditt barn kunna klara galant. Men här har jag introducerat med äpplen. Så, här har vi då en bricka med äppelskivor i olika former. Och när det var puréstadiet, vi körde den ganska snabbt att vi blandade in både puré och såna här bitar med lite större. Och då mosade man helt enkelt bara det med en gaffel. Och då fick man de bitarna som man ville. Så då blandade vi både puré och såna här bitar. Sen skippade vi purén och bara körde mos med gaffelmosade bitar. Sen så ökade vi och då skärde vi bara blandat med såna bitar. Och sen så blev det större bitar, så det blev större
och sen blir det ännu större bitar, alltså tjockare bitar. Och sen som nu, nu är killarna 14 månader snart och nu äter de ett helt äpple själva som de håller på att tugga på. Som sagt, killarna är ju 14 månader snart, men eftersom prematurer så är de lite mindre och så. Men de, bara för det så har inte vi sett ett hinder med utveckling, med ät eller så. Vi började med när de var 14, eller säga 4 månader. Och vi tänkte inte alls på att de egentligen skulle varit som 3 månader och så vidare. Eftersom att de var ju en månad för tidigt födda. Så vi har ju bara tuffat på precis som vanligt. Eftersom att de har ju kollat lite hur ert barn reagerar. Vi ska inte jämföra med någon. Om ens kompis barn är tidigare eller efter eller vad man ska säga. Kör på med ditt egen race. Och som sagt, jag hade ingen aning om att vi gav stora bitar till våra killar eller så. Det är nu efterhand jag har fått höra att våra killar är väldigt duktiga med bitar och så. Vilket är superkul för deras skull. Och det är kul att kunna lära ut till er att våga. Börja lite smått och så se hur er bebis svarar på allting. Och som sagt, blanda med lite mindre bitar eller större bitar. Och kanske någonting lättare att mosa med tungan. Och se hur de svarar. Och någon dag kanske lättare än andra. Någon dag kanske de grinigare än en annan. Så man kan se lite vad de känner för stunden. Men för oss har det inte varit några problem. Tvärtom, nu som sagt så gillar de att tugga på ett helt äpple. För deras tänder växer väldigt mycket. Så att testa, våga. Och följ er bebis egna takt och så. Så att, nej, hoppas det var uppskattat. Och att du förstod min lilla tallrik här. Eller lilla fat. Titta vilket fint palettblad. Magiska blad. Jag stannade upp ett annat palettbladsträd. Som kommer bli ett träd så småningom. Nu har det inte så mycket i världen. På min Instagram där jag visade hur den såg ut till en början och sen så, ja, hur den helt enkelt, hur man klipper till, hur man ska tänka och så vidare. Och det blev uppskattat, så jag tänker att jag ska förklara lite snabbt hur jag brukar stamma upp träd och så. Och som sagt, det här ser ju inte mycket ut tyvärr just nu. Så jag ska visa hur man ska tänka och hur ska man göra och så vidare. Vissa kan använda sax, jag använder kniv. Fördelen med kniv är att man skär bort. När man använder sax då kan man helt enkelt sluta stammen, att den blir liksom låst, eller om man ska förklara det. Så att jag ska snabbt fixa till den här eftersom att den är inte alls fin och det kommer inte bli så himla rolig när jag är klar med den nu, men det kommer bli magisk sen. Så om vi har en liten närbild på själva stammen så kommer jag ta bort hela den här delen. Jag kommer ta bort alla de här som håller på och växer för att jag vill ha stammen. Så tänk på när ni ska stamma upp ett palettblad, det är att ha så rak som möjligt. Och den här är väldigt rak och fin så den kommer jag behålla. Så jag kommer helt enkelt ta bort alla de här små som har växt på sidan. Så jag kommer alltså börja nerifrån och jobba mig uppåt. Så jag kommer helt enkelt ta bort den här sidokvisten som jag inte alls vill ha. Och den här är ju nu perfekt att behålla. Skära bort de här delarna och behålla till en ny stickling helt enkelt. Sen kan man ju, om man vill, kan man kapa även dem och sen hålla den kronan. Men jag tänker att jag vill ha den här stammen som det är. Den kan växa lite på längden. Men jag tänker att stammen får vara den längden. Och sen så kommer jag även kapa här uppe. Och då kommer det ändå bli 11-12 förgreningar om jag kapar längst upp här.
Vilket jag tycker blir riktigt jäkla bra. Så att vi börjar så. Det jag menar med förgreningar, det är alla de här små som håller på att växa ut härifrån. Och jag kommer spara toppen tills vidare. För när jag kapar toppen, då kommer den inte växa mer på höjden. Och så kommer jag även plantera den i en större kruka, för den kommer den göra susen, för den här är alldeles för liten för den där. Att stanna upp ett palettbladträd. Och den här, som sagt, istället för kastaren så har jag ju verkligen perfekt bra stickning där. Och den är ju kapad härifrån och det blir perfekt, för då kommer jag kunna få en buskig palettblad istället. Som jag har nu ute på balkongen. En riktigt stor som jag visade i förra vloggen. Om man inte vill stanna upp ett palettblad, att man helt enkelt vill ha att den ska bli buskig som den jag har ute på balkongen, då kapar man helt enkelt den längre ner. Så själva den här förgreningen börjar mycket längre ner och då blir det mycket tjockare. Medan här så kapar jag ju allting här nere för att jag vill ha själva kronan här uppe istället. Så att nu fick jag en stickling här också. Hoppas att jag uppskattat att jag försökte så gott jag kunde förklara om barnmaten. Jag är ingen expert på barnmaten där, men jag har sökt så in i helvete. Jag har liksom googlat sönder när killarna skulle börja äta och allting. Jag tycker det är superkul att ha förståelse över hur barn beter sig och så. Så att jag kan väldigt mycket kring det där. Och hoppas att ni uppskattade min förklaring. Och att det kanske kan underlätta. Och kanske underlätta om ni inte visste hur man gjorde det här med palettbladet. Men jag tänker avsluta nu. Killarna är på promenad. De kommer snart hem. Så förhoppningsvis sover de då. Eftersom att de nu de envisar som vanligt. Klockan är mycket. Jag tror klockan är 10 eller någonting. Men vi ses nästa gång. Och ta hand om er. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Vi uppskattar mer än vad ni tror. För det blir verkligen ett kvitto på att ni gillar det ni ser. Så får ni hänga med oss mer i vår vardag. Ha det fint så länge, så ses vi. Hej då!